Jaha, nu är vi i Slipsiken. Och vi har sett på YouTube, på film, hur professionella klivmästare gör. Därför har vi en av Mats huggkubbar och så har vi ett bildäck som vi har skruvat fast på huggkubben. Och vi tänkte att vi skulle testa det och vi har provat och vi var lyriska över det här. Kolla nu. Ingen klyv tror jag som gör det så här fort. Det är ju helt fantastiskt. Bra, bra. Så här kommer det att se ut i alla länsstyrelsens stugor. Bra.